Tja Micke! Tja! Hur är läget? Jag fryser. Alltså det är så kallt i vårt hus. Jag har dragit ner värmen Nej, men du har dragit ner alldeles för mycket. Det är så när man kommer ner. Barnen fryser ju ihjäl på morgonen här nere. Och jag vill inte ens gå ner på morgonen för att det är så kallt. Mickes, kyla ökar ämnesomsättningen. Ja, det är bra. Nej, det är så kan du inte säga. Men det stämmer. Men fan, elpriset är maxat. Ja, det är maxat. Så ni kan ju tänka er vad det kostar för oss med rörligt elpris här. Hur mycket ångrar vi det? Det ångrar vi rejält. Det ska man inte ta. Man ska inte ta rörligt pris. Varför gör folk det? Jag vet inte. Varför gör man det? Ingen aning. Du är ju en sån person som så här, tar en risk. Du är ju en rörlig. Det är jag. Du är en rörlig. Du skulle ta rörligt. Ja. Rörig kille. Ja, men jag är ju en sån här, jag tar fast. För då vet jag exakt vad det kostar. Och även om typ du har tagit rörligt och blir lite mindre. Ja, då skiter jag i det. För jag tycker att det är nice att veta. Det är där vi skiljer oss jättemycket. Vi skiljer oss jättemycket. Jättemycket. Det är samma sak om jag hade byggt ett hus själv. Ja. Då hade jag ju anlitat en firma som har ett färdigt hus. Men du skulle aldrig bygga hus för det är för Nej, stor det skulle jag risk för aldrig det. göra. Aldrig skulle jag bygga. Men nu gör vi det. Och vi är taggade. Och vet du vad vi har gjort också? Nej. Vi har gjort YouTube i 1 år. Ja, det är sjukt. Alltså hur roligt. Ja, jättekul. Ska vi gå igenom lite höjdpunkter? Det tycker jag vi gör. Det är faktiskt riktigt kul. Det är sjukt. Det gör vi. Är inte det här jag i ett nötskal? Här är mina anteckningar för Alltså det här vem gör avsnittet. det? Skriv i telefonen eller ta ett vanligt papper. Jag tycker det är skönt att köra bara lite gammal hedlig. Ja men absolut, men då kan du väl skriva på ett block. Du behöver inte, alltså så här, ett gammalt brev. Det här var jättefint, verkligen. Behöver inte vara fin. Nej, jag ska men... göra jobbet. Ja, jag ser inte ens vad det står. Nej, så är det. 1 år, vi har inte riktigt hunnit med 52 avsnitt tror jag. Vi har hoppat över typ 1 eller 2 veckor. Annars har vi släppt varje vecka. Ja. Hur känns det? Jo, det känns bra. Det känns bra. Sen alltså jag kan ju tycka så här, det går ju lite, YouTube är lite svårt för det går ju lite upp och ner. Jag kan tycka det är så tråkigt. Alltså just, du, hur många som tittar och så här. Det är ganska oviktigt. Aha, okay. Jag tycker det är mer spännande med engagemanget. Ja, jo men det är kul. Att ni fina tittare skriver till oss. Ja, det är kul. Och är med mig i min husresa tillsammans med Mickis. Det tycker jag är kul. Ja, jag förstår det. Sjukt roligt. Ja. Du, de punkterna jag har skrivit ner här egentligen, det är att vi ska gå igenom typ 5. Men det kan bli hur många moments som helst. Sen har varit så här, det här är vårt år, det sammanfattar året. Okej. Vilket tycker du är ditt favoritavsnitt? Alltså jag tycker det är jättesvårt. Jag satt ju verkligen och tänkte på det. Men jag gillade ju våra videos mycket i början. Jag vet inte varför. Har vi blivit sämre då? Nej men jag vet inte. Jag tyckte att i början så var det lite mer vloggaktigt. Ja. Nu är det ju väldigt fokuserat på det här husbygget. Ja, okej. Det är ju det. Det är ju en sån kanal. Ja. Men det är ändå så här, jag vet inte. Jag tyckte Ja, fast det är det ju inte. Alltså husbygget är ju bara en del i det. Ja, jag vet. Till exempel att vi heter Vägen mot skilsmässan, det är ju för att vi har med alla bitar egentligen med att vi bygger ett hus. Ja. Har barn och relationen mellan dig och mig. Ja. Hur är relationen mellan dig och mig? Skulle du säga att det är bättre nu än För ett år första sedan. avsnittet? Jag vet inte. Vad tycker du? Mycket bättre. Ja, Eller vadå? okej. Ja, det är mycket bättre. Ja, det kanske det är. Eller tycker du inte det? Nej, jag tycker det är samma. Alltså samma skit eller samma att du drar? Eller? Ja, men det är väl Är du bra. nöjd med mig? Eller? Ja, vad ska jag göra? Jag är fast här. Ja, det är sant. Ge inte upp. Ge inte upp. Inte ännu. Nej, jag kommer inte göra. Men det var ju sjukt med första avsnitten som du säger. Ja, Alltså, jag gillade avsnitt 2. För det sjuka var med det avsnittet var att jag tyckte att det var så dåligt när vi hade filmat det. Det blev Ja, det kommer skit jag tyckte ihåg. jag. Alltså jag tyckte så här, nej vi typ inte ens postar det här innan jag hade sett det. Men sen när jag fick se det så blev jag så positivt överraskad. Så därför gillar jag det avsnittet. Ja. Och då är barnen med och det är, så här, det är verkligen oss på riktigt. Ja. När vi sitter och snackar lite budget. Vad huset ska kosta. Alltså vi var ändå så här, det känns som så länge sedan. Vi var så himla så här, vi visste inte liksom vad som skulle komma. Det blir så. Vet du vad vi säger i det första avsnittet? Nej. Som för övrigt är det bästa avsnittet. Alltså om man säger viewsmässigt. Ja. Vad var det jag skrev upp där? 184 000 avsnitt. Det är helt nice. sinnessjukt. Ja, det är sjukt. Ja. Det är många Globen, Ja, det är det. fullsatta Globen som sitter och tittar på det. Men vad var det med? Jo, det är att vi trodde att vi skulle flytta in till nyår som har varit. Ja. Och nu reser vi huset i mars. Eller slutet på mars. Så sjukt.
Det är galet. Nu hoppas vi ju att det blir nästa år. Så det vi pratar om där var ju att det inte skulle ske förseningar och det skulle inte ske att vi spräcker budget. Men varför lyssnar vi då inte på alla andra som har byggt hus? Som säger att det går typ 30% över budget och man får aldrig flytta in. 30%? Det har jag hört. Ja, men det är ju 50%. Ja, nu för oss ja. Nej, vi borde lyssna på det. Ja. Men vi har gjort också mycket ändringar från de första initiala idéerna. Och det är ju för att vi vill göra ett ännu bättre hus egentligen. Och därför blir det både förseningar och allting. Vi hade kunnat göra det enkelt, bara beställa totalentreprenad. Jag ångrar att vi inte gjorde det. Gör du det? Ja. Varför det? Därför att det här är jättemycket. Jo, det är det. Det är kul. Nej, det är inte alls kul. Det är kul. Jag tycker att du suger, om jag ska vara helt ärlig. Är det så? Ja, men det vet du. Ja, men du gör ju inte så mycket. Nej, men varför? Eller är det bara tiden? Eller? Ja, men tiden som du tar för dig också. Ja. Allt det här ovissheten med pengarna. Alltså jag får panik över att leva här och inte veta liksom vad det ska kosta. Vi har inget här så länge. Ja, ett tag till tills jag inte har råd att bo kvar här längre. Det är så jag känner. Nej, så är det. Ja, jag är riktigt dålig. Det kommer bli nudelsoppa i sommar, så är det ju. Vill du veta vilket mitt favoritavsnitt? Ja, det vill jag. Det är när jag köpte en ny MC. Klart det. Jag vet inte, jag tror det var roligast att spela in det, så jag kanske inte menar med att titta på det, men det var sjukt roligt. Ja. Vilket är det sämsta avsnittet? Du skulle ju kanske förberett mig lite på det här då, för nu vet jag inte riktigt vad vi ens har släppt för avsnitt. Säger du? Alltså när jag åkte i Engelberg. Och det har jag inte ens sett det. Nej. Alltså, för det första var det jobbigt att spela in och så är det så långt ifrån vad den här kanalen handlar om. Det var jag själv liksom. Jag hatar att spela in själv. Men det är jag med, så därför kan ju jag säga alltså, inte något. Men vi älskar att spela in tillsammans. Ja, det gör vi. Ja. Men spela in själv, jag kan inte det. Jag gjorde ju ett från Cypern. Vill ni se från Cypern igen med Mickis? Och vi kan se då lite. Får ni skriva. Eller vadå? Ja, nej, men om alla vill se. Jag kommer inte göra det. Jag vill se. Det var skitjobbigt. Men det blev ändå rätt okej. Ja, sen tycker jag inte, när jag var i Spanien, då spelade jag också in själv. Och det tyckte jag var svinjobbigt och det tyckte jag inte blev så bra. Nej, men det var ju när jag köpte motorcykeln. Ja. Så ditt bästa är mitt sämsta. Ja, riktigt bra. Kul. Okej, den här delen av vår video är ett samarbete med Once Upon. Ja, och den har varit extremt beroendeframkallande för Mickis. Extremt. Alltså det var dagar du satt med det här. Ja, det var det. Jag har ju haft en vision att jag vill göra böcker till barnen från att de är 0 till 1 och 1 till 2. Ni förstår, upp tills liksom att de är 18 år är ju min tanke. Och jag hade inte börjat förrän nu. Och då när jag väl började så körde jag på. Och det är ju alltså att man har en app i telefonen där du kan göra olika album och sen bara lägger du in det där och får fixa hela boken själv. Och du lägger bilderna, du kan skriva texten, du kan ändra. Jag kan ju visa hur det ser ut. Ja, jag hämtar kameran. Och här är ju alltså då böckerna som jag har gjort. Och det här är ju då på barnen som ni kan se. Vad som är roligt nu också är att jag har ju berättat hela tiden att jag vill göra en husbok. Och den har jag börjat med. Yay, Mickis, riktigt bra. Jag vet. Det vill jag också ha. Vilket minne att ha kvar liksom. Jag vet. Och nu har vi ju inte kommit så långt än. Men jag har ju liksom börjat lägga in. Och så tänker jag jobba på den här boken sen. Och det är liksom allt ifrån att vi har köpt tomten till att vi renderingar på tomten eller på huset. Att vi river huset som vi pratade om. Den här lilla tidningen som låg i väggarna. Ganska 1900. Kul att minnas. 21, den är 100 år gammal. Markarbetet. Så jag har ju liksom kommit en bra bit på vägen. Och det bästa med det här är att det är väldigt enkelt. Bilderna kommer in, du får sortera dem och lägga dem. Och de kommer ju även i tidsordning. Vilket jag tycker är fantastiskt. Så att då blir det att du kan se exakt när bilden är tagen. Och då liggs det liksom i ordning. Som i olika mappar per månad. Så det är super enkelt att få in de här bilderna. Och jag kan visa 2 böcker som jag faktiskt har beställt och fått hem. Så här då kommer ju böckerna. På kosse. Jag har ju en då till Livia, 0 till 1 år. Och en Valle, 0 till 1 år. Vi kan till exempel titta lite i hans då, så får ni bara se hur det ser ut. Här kan man ju skriva.
på sidorna. Man kan lägga det hur man vill. Man kan verkligen fixa det helt som man vill ha det. Göra bilderna större. Ja, jag tycker att den är fantastisk. Jag ska bläddra fram lite här så får ni se. Ja, coolt Mickes. Jag ser ju fram emot husboken. Ja, jag också. Men det är så fantastiskt kul att ha kvar och liksom spara alla bilderna och inte bara ha dem i telefonen. Jag har ju också varit rädd att tappa telefonen eller liksom, så att jag tycker att det är fantastiskt att ha det här. Ja. Och sen en till fantastisk grej med appen, det är ju att böckerna sparas där. Så är det så att det skulle hända någonting, att till exempel vi säger att barnen sitter och tittar på de här. Huset brinner upp. Nej, inte så. Nu menar jag att barnen kanske sitter och tittar i de här, de kanske ritar i dem, kladdar i dem, vad som helst, och jag vill liksom beställa en ny. Så kan jag bara beställa en exakt likadan från appen, för hela boken ligger kvar. Ja. Det tycker jag, det är en trygghet. Men det är väl om huset brinner upp också, eller? Ja, du menar så. Och böckerna brinner upp. Och böckerna brinner ner. Ja, då har du det kvar på browsern. Då har jag det kvar i appen. Smart. Ja, jag tycker det är jättesmart, för då behöver man inte göra om allting och då ligger de där. Ja. Och vi har ju då såklart en kod till er. Och den är Michaela Jens 25 och ger er 25% rabatt i hela 7 dagar, alltså en hel vecka. Så nu hinner ni ladda ner appen Once Upon och börja göra era böcker och beställa. Jag tycker det är fantastiskt. Älskar det. Ja, men till det sämsta också, för att tillägga lite. Ja. Det är också alla strulavsnitt. Strulavsnitt? Ja, att vi har ju spelat in sjukt många avsnitt som inte har släppts. Just det. För det har inte varit några ljud. Har det varit tekniska problem? Ja, mitt teknikstrul. Och ni kan ju tänka hur glad Mickis blir när vi kommer hem och bara, sorry Mickis, det är inget ljud. Nej, då förstår ni min PMS gånger 300. Sorry Mickis, jag spelade in allt i slow motion. Ja. Den blicken. Om blickar kunde döda. Sov i bilen några gånger så att säga. Nej, det har Nej, det har jag inte. Vad skulle du säga är det roligaste momentet? När vi har spelat in? Ja, bara en kort så här, en snutt. Det roligaste. Liksom. Det jag tyckte var absolut roligast var, alltså taskigt nu då, men när vi spelade in på Hydropol och Valle ramlade ner. Ja. Har du den? I champagnefärg. Okej. Valle fastnade. Oj! Ja, men. Oj, gick det bra eller? Ja, det var faktiskt ganska kul, för att det var så sjukt, för att det var liksom så här, han bara försvann. Alltså jag blev ju också livrädd från början. Men det var så roligt sen då när allting hade gått bra, att vi liksom fick det där på film, att han liksom ropade på mig och så bara trillade han ner i ett hål. Det tyckte jag var kul. Ja, jag tycker också det. Ja. Alla mina moments är med dig bara, när du säger roliga saker. Ja. Jag kommer inte på något speciellt just nu. Nej, men du har dina moments. Ja, det sker ganska ofta. Det sker ganska ofta, men det är väldigt roligt. Ja, men om vi bara målar det lite snabbt. Alltså så här, så kan vi, så att det ändå är svart. Om vi ska vänta ett tag. Ja, men 100 000, det kan man ju säga. Okej, 100 000. Precis. Ja. Partyhatt, 50 spänn. Är det någon som vill ha en? Ja. Jag har en röd. Nej, du får inte någon röd. Men varför? Därför att jag säger det. Kan inte vara fint. Men alltid. Men alltså, har du på dig de här strumporna? Är du helt seriös? Vad? Nej, men är du 4 år? Men alltså, skämtar du med mig? En liten story för det här. Ja! Ja, gå dit. Jag vet att du ska följa med. Ja, men jag följer med. Men jag har provat. Kom Och vad skulle du säga är den största händelsen under det här året? Det skulle jag säga är, tror jag, när jag fick spränga. Ja. Ja, tryck! Wow! Ja. Det är en stor händelse för mig. Det var en mäktig känsla. Ja, för det blev så himla så här. Jag vet inte, det går inte att beskriva det, för jag var nervös. Alltså det var som att hjärtat slog i så här 300. Fast jag fattar inte varför, för jag skulle bara trycka på en knapp. Men det är att det är så mäktigt att allt kan ju hända. Det är så jag kände. Och man står ganska nära. Det är en allvarlig situation. Ja, exakt. Det är ju det. Ja, alltså jo, men det är kontrollerad det. Ja. allvarlig situation.
Ja, men fast det är ändå någonting som kan spränga och göra skada på Exakt. fastighet. Om det inte, Människor. ja, men om det inte låg rätt, du vet de här grejerna på. Alltså då hade det bara kunnat vara bam. Och då är det väl jag som har gjort det. Även om det inte hade varit mitt fel. Pelle hade fått ta på sig det. Ja. Men fortfarande så var det inte så här, det var lite läskigt. För mig var det när vi rev huset. Det var så här, okej, nu sätter vi igång. Nu är det spaden i marken, fast det var inte spaden i marken. Nej. Det var klubban i huset. Det var sjukt kul. Och så hade jag ju mycket vänner som var med och det var rev. kul. Det var en rolig dag att få slita lite. Ni slet mycket. Den hade jag gärna gjort om, tror jag. Du Vi kan får säkert köpa ett nytt hus och riva. Ja, men du kan säkert riva någon annans hus. På någon tomt. Det är jag säker. Ja, du får säkert hjälpa till. Ja. Hojta till om något hus som ska rivas, så kommer jag ut och river det och kör. Om vi ska blicka framåt då. Nu lät du som en sån här tv-personlighet. Om vi ska blicka framåt här. Vad tror du då? Vad tror du? Om ett år sitter vi här igen. Här hoppas jag verkligen inte. För då har det ju gått riktigt skit. Då hoppas jag väl att vi sitter i huset. Men det jag ser framför mig, det är ju att vi kommer flytta. Nu är jag kanske lite negativ, men vi kommer ju flytta in. Vi kommer inte ha några möbler. Och vi kommer inte ha några möbler på ett väldigt bra tag. Ja, vi har ju möbler att ta med liksom. Ja, okej. Vi har en soffa, vi har sängar. Men vi har alltså möbler som får plats i en 70 kvadratare. Ja. Vi har ett typ 200 kvadrathus som ska fyllas. 280. Ja, 285. Så att... Jo, men det löser sig. Ja, jag är bara mest nojig just nu. För Vi alla kör pengar. en inflyttningsfest. Alla ni är inbjudna, men... Ta med en varsin fåtölj. Det kostar 500 kronor att få komma. Så gör vi ett litet... Ja, knytis också. Så ta med grejer. Jaha. Nu kommer nu. Nej, en inflyttningsfest pratar vi om. Inflyttningsfest, men det lämnar vi. Ni vet om det. Inbjudan är... 500 spänn, Ja. sen kommer ni. Vi flyttar inom 3 år. 5 möjligtvis. Vi får köra crowdfunding på möblerna. Det blir så. Nej, vad jag tror. Jag hoppas att vi inte sitter här om ett år. Utan att vi har flyttat in. Och jag hoppas att det har gått smidigt med allting. Med huset. Just nu sitter jag med budgeten som spräcks dag ut och dag in, höll jag på att säga. Det är alltid saker som kanske har blivit lite dyrare som jag inte hade beställt än och liknande. Men jag Alltså hoppas väl att vi har löst det bara. Ja. Och att, Du kan ju inte sova på nätterna. Så illa är det just nu. ja, men vi tittar ju på serier också. Ja, Så fast det är för du, bra nej, serier. men det är Nej, ju jag för att det är kris just nu. Ja, jag är lite slutkörd faktiskt, men det hör till. Ni alla som har byggt hus vet säkert. Jo, de vet. Men jag är ju ändå glad, som jag sa i förra avsnittet, att vi har tagit in en projektledare. Det hjälper ju otroligt mycket. Bara så här, har du tänkt på det här? Jag vet, men det kostar ju också pengar. Ja, så är det ju. Så är det. Crowdfunding! Nej, vi ska lösa det. Skicka inga pengar. Nej. Behåll dem. Det är er husdröm. Ja, men hela det här året har ju varit sjukt roligt med YouTube och alla ni som har tittat. Det har ju varit fantastiskt och vi har haft väldigt roliga gäster med och alla fantastiska hus som vi har besökt. Och vi vill ju besöka fler hus. Så vet ni om något fantastiskt hus som är gärna lite coolt, alltså som har gjort lite speciella lösningar och sådär, då vill vi jättegärna komma och besöka. Så det får ni gärna mejla eller skriva i kommentarer om var vi ska kontakta de personerna. För det är ju också något som, alltså om det är något jag vill titta på så är det ju det. Alltså lite house tours när man får lite inspo. Att se oss sitta och prata så här hela tiden är inte jättekul. Nej, så är det ju. Och vi har haft många hus på G som ska ha filmat, men det skiter sig alltid lite. Det är mycket folk som faktiskt inte i slutändan vill visa upp det. Nej. Vi har ju filmat eller några var hus. Med på... Alltså vi har ju filmat några hus där de senare, inte ens utan att ha tittat på vad vi har klippt ihop, säger bara nej, vi kan inte visa det här. Liksom. Nej, vi vill inte visa. Nej. Och då vet jag inte, är vi så otrevliga när vi är ute eller? Nej, det tror jag inte. Jag tror att det kanske är också så här att man visar upp sitt privata. Kanske alltså lite så. Och så vill man kanske inte dela det med alla när det är ganska många som tittar på det. Ja. Alltså att man vill hålla det lite privat. Kanske inte vill visa upp vilka grejer man har eller... Nej. Jag vet inte. Men, mycket möjligt. Men skriv om ni har någon. Ja, jättegärna. Och så får ni ha en riktigt trevlig vecka och så ser vi fram emot nästa år som vi håller på att filma allting. Och nästa år ska huset vara klart. Vi ska det. Det lovar jag. Du kan inte lova det. Allt kan hända. Hörru, vad blir det för lunch då?
Vad det blir för lunch idag? Ja, jag vet inte, vad ska du laga? Jag vet inte, du kommer och sa förlåt att jag är så dålig fru att jag inte lagade middag till mig igår. Ja. Och jag sa att det har väl inte hänt tidigare så jag är inte förvånad. Ja, det är inte min uppgift att laga det. Det är det absolut inte. Nej. Vad vill du ha för lunch? Ja, jag vet inte. Jag tror jag äter fila macka bara. Ja, härligt. Bra. Sköt om er. Hej!